tappar bollen. Corey Stevenson väljer att spela kort. Det fanns gott om yta att spela på annat sätt för Corey Stevenson. Ortiz tuffar närkampen där och bryter. CH sticker ifrån sin back Ardarsson. CH omkull, men en schysst tackling ifrån Sundsvallsbacken. Det var boll emellan där, så att det var inte mycket att diskutera. Nej, men här kommer vi få se. Han kommer få mycket, mycket tillfällen att löpa igenom. Han är otroligt snabb. Just i de här omställningsspelarna kommer man få väldigt, väldigt stora ytor att löpa igenom i. Så att vi kommer säkert få se kanske ett friläge till från hans sida.